Hej, hej! Hej, hej! Hej, Hilda! Hej, Anders! Hur mår du? Jag mår bra, hur mår du? Jo, jag mår jättebra. Vad bra. Vi har sett förr. Känner ni varandra? Ja, du känner igen mig? Ja, gud, jag känner igen mig. Jag vågar inte fråga. Nej. Gud, vad bra. Men det kanske inte jag ska känna igen henne. Jo, det var det jag inte visste heller. Nej, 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 men det spelar ingen roll. Det är klart att vi känner väl. Hon har varit på en camp en gång. Ja. Som vi hade. Fyra år sedan nu. Fyra år sedan. Ja. Du heter ju Hilda Denny som sagt. Och hur gammal är du nu? 22 är jag nu. 22. Ja. Mm. Det är fantastiskt. Hur hade du tänkt att sjunga med den? Jag ska köra Elastic Heart med Sia. Mm. Kör igång. Another one bites the dust. Why can I not conquer love? And no matter thought that we were one. Wanted to fight this war without weapons. And I want it, I want my life so bad. I'm doing everything I can. Now another one bites the dust. It's hard to lose a chosen one. But you did not break me. No, 'cause I'm still fighting for this. Yeah, I've got thick skin and an elastic heart. By your blade it might be too sharp. I'm like a rubber band until you pull too hard. Yes, I'm a snap and I'm a fast. You won't see me fall apart. 'Cause I've got an elastic heart. Yes, I've got an elastic heart. Hilda! Det blir nej för mig. Så är det. Det är någonting som den helhet vill leta efter. Och ni vill inte höra någonting annat. Nej, det blir ett nej. Nej. För mig. Med. Ja, okej. Okay. Tack så jättemycket. Tack.